De här presentationerna, inte diskussioner och frågor, utan bara presentationerna, så att också folk som är intresserade av det här ämnet kan få lyssna på presentationerna i efterhand. Ja, Karin Gerhardt heter jag och jag är forskare i hållbar utveckling och biologisk mångfald. Samtidigt så är jag också ett eget bageri och jobbar med surdegsbröd och historiska spannmål och historiska bröd. Så det är därför det här projektet är så roligt. Som jag ska presentera lite grann för er, bara som en bakgrund till allt som ska sägas idag. Förmiddagen kommer ju att handla lite grann om där våra projektdeltagare berättar lite grann om våra projekt och vad de håller på med. Då ska vi se. Då är det som vanligt här. Nu ska vi få den här att funka då. Var skulle jag trycka på för att den ska funka? Tekniska problem, det är någonting som vi alltid verkar ha. Vad är det du trycker nu på? Ja, jag Det är trycker inte direkt på den, den. det är inte Nej, den. det är det inte. Tryck på den här en gång till. Tryck på den en gång till. Nu är det share screen. Nu får vi inte presentationen igång här så jag får prata ändå. Men det blir lite svårare. Jag kan börja prata under tiden, för man måste ju alltid ha plan B när inte plan A fungerar. Det här är ett jätteroligt projekt som har pågått under ett par år nu och det är finansierat av Formas och ska pågå i 4 år och vi har kommit ungefär halvvägs. Men vi tror nog att det här projektet kommer att bli lite längre än så därför att coronan har gjort lite grann att vissa aktiviteter har blivit försenade. Ja, då ska vi se om jag kan komma vidare här då. Och syftet med det här projektet är att undersöka, vad bra att du kan få stå här då och rädda mig ifall det inte går att trycka på knappen igen. Syftet att undersöka potentialen för de här äldre spannmålssorterna. Det är väldigt spännande historia och spännande spannmål vi har. Vi har så mycket mer än de här vanliga vetestråna man ser överallt på fälten. Men jag vill sätta allting i en större, bredare kontext, varför de här typen av forskning och projekt är viktiga. Och jag önskar att jag inte behövde säga allt det här som jag kommer att säga nu, för jag tänker vara lite allvarlig ett tag. Idag så har vi ju enorma hot för vår egen överlevnad. Och det handlar om biologisk mångfald, det handlar om förlusten av biologisk mångfald, det handlar om klimatförändringar och vi står inför ganska stora problem. Och där jag tycker att det man ser är att mänskligheten idag än så länge inte riktigt klarar av att förändra vårt beteende och minska på våra koldioxidutsläpp. Så jag kan bara säga, om man ska titta lite framåt i den här kulan, så kommer vi ju att få erfara mycket mera extremväder om vi inte kan vända på kurvan när det gäller klimatförändringar. Och idag är vi på väg på över 3 grader. Då kommer vi få extremväder som innebär torka, som innebär översvämningar. Pandemier kommer att kunna bli ganska så ofta förekommande. Det kan leda till svält. Man räknar med att om 20 år så kommer 1 miljard människor inte ha någonstans att bo för det är för hett. Då blir det kraftig och allvarlig migration i stora delar av världen. Och vår stora population av människor som idag påverkar hela jorden. Om vi visste det så har vi ändrat lutningen på jordens axel för att vi styr vattnet i olika dammar på planeten. Så vi gör väldigt mycket människa och en massa miljöförstöringar. Och i den här kontexten, jag kan bara säga så här att det här läste jag bara för några dagar sedan. Från en FN-rapport, de skriver ju ganska mycket rapporter och det är både forskare och FN och många internationella organisationer som inte bara basunerar ut budskapet, de fullkomligt skriker ut budskapet. Jag tyckte det här var lite intressant när jag läste det. Drought is on the verge of becoming the next pandemic and there is no vaccine to cure it.
Och varför säger jag det här då när vi håller på med kulturspannmål? Vi har en annan sak som också är viktig här, förlusten av biologisk mångfald. Och ni vet allt det här, så jag ska inte säga så mycket om det. Och vi vet att det är jordbruket som bedrivs idag påverkar koldioxidutsläppen och leder till en minskad biologisk mångfald. Och FAO säger så sent som för 2 år sedan att den genetiska utarmningen av domesticerade växter är väldigt allvarlig. Vi har 9 grödor som vi planterar överallt och vi har väldigt lite mångfald i dem. Därför är det här med mångfald och resiliens väldigt viktigt för om vi ska hitta lösningar för framtiden så vi kan fortsätta att producera mat. Så då tänker jag så här, och i den här kontexten som vårt projekt passar in lite grann, innovationer och gröna lösningar finns i jordbruket. Så, nu har jag sagt det här. Så då vet ni det. Jag tror att ni alla visste. Men jag kan säga det att ju mer man läser och ju mer man lär sig om de här frågorna, hållbar utveckling, desto mer oroande är det faktiskt. Och det brinner i buskarna. Ja, men våra projekt då? Varför säger jag det här? Jo, vi undersöker ju de här äldre kulturspannmålen, de här äldre sorterna spannmål. Och under de här 4 åren så kommer vi att undersöka, nu ser inte jag, jag tittar dit hela tiden och det beror på att jag inte ser det här, men jag törs inte ändra på något här. Så vi undersöker effekten av skötsel och miljö, vi försöker vara väldigt noggranna här och göra fältexperiment där vi jämför med moderna spannmålsorter med de äldre spannmålsorterna. Vi jobbar i fält, men vi gör också on-farm-studier, intervjuer och på plats. Försök kan man säga, undersökningar. Det kommer vår doktorand Tove att berätta mer om sen. Och sen analyserar vi den biokemiska sammansättningen av mjöl, gröt, bröd med sensoriska tester och näring hos kulturspannmålen. Och det vi vill göra också är att lite grann lyfta fram den historiska kunskapen och dessutom skapa nya och innovativa spannmålsprodukter. Och ni kommer ju faktiskt få smaka lite här idag, så vi kommer utsätta er för lite experiments. Ja. Vilka är med i det här projektet? Jo, jag jobbar som projektledare och sen har vi ett alltså tvärvetenskapligt projekt. Och vi har Göran och Tove och nu sa jag fel. Vi börjar med Roger och Galia, Annika och Jannika som jobbar som är livsmedelsvetenskapare och kemister och jobbar med näringsfrågorna. Sen har vi de som jobbar med växtodlingsfrågorna och där har vi Göran Bergqvist, Tove Ortman, Johan Bengtsson och Emil Sandström bland annat. Det är fler. Och Tove är vår doktorand i det här projektet så hon jobbar ju heltid med det här. Och det tycker vi är jättebra. Och hon jobbar dygnet runt just nu för nu är det ju högsäsong för det här med spannmål. Sen har vi Karin Wendin som är professor här från Högskolan i Kristianstad i måltidsvetenskap. Och hon ska prata alldeles strax här om sensoriska frågor, hur man känner smaker på olika sätt. Och hon har lite hjälp här av Marcus och vi har haft tidigare medarbetare där också. Sen har vi det här projektet också ganska mycket kontakter med branschen, med bagare och vi har samarbetspartners. Och när det gäller just bagerisidan så har vi Caroline Lindö med oss idag och hon är också med i projektet, precis som Sebastian Bodé är. Och båda jobbar som bagare och produktutvecklare och Sebastian, han är dessutom influencer. Nu kommer han inte att delta idag av olika skäl, men det kan vi prata lite mer om. Så det blir Caroline Lindö som berättar här om smaken. Och Göran reser sig upp för han tycker så här, nu får hon sluta att prata. Men jag tycker, nej. Skynda dig, jag missade ett par minuter där. Jätteviktigt här, vi samarbetar naturligtvis med föreningen Alkon. Vi samarbetar med Eldrimner och med flera bönder som odlar de här spännande sorterna. Då ska jag vara snabb här. Vi hoppas att det här projektet kan leda till ökad kunskap, ökad konsumtion, ökad odlingsareal. Och till och med det här med hälsa, öka lite mängden med fullkorn i spannmålsprodukter. Vi är ganska dåliga på att äta fullkorn i det här landet och då blir man sjuk om man äter för lite. Och förhoppningsvis även ökad livsmedelssäkerhet. Japp, då ska vi hoppa över sorterna. Här är i alla fall en trevlig bild på Tove och Elisabeth som jag tog igår. Och det är svedjeråg bakom. Som ni ser så den är ju kvinnohög, säger jag då, inte manshög, för det är så typiskt genusperspektiv, så den är kvinnohög. Ja, jag är alldeles strax klar.
Och sen är det naturligtvis viktigt i det här projektet att vi ska sprida resultatet, inte bara vetenskapliga publikationer utan rapporter. Vi kommer att göra receptgrejer, vi kommer att ha infoblad, vi har sociala medier, vi har en blogg och vi har fältdagar. Och här är kontaktinfo och som ni kan, om ni vill veta mer eller så pratar ni med oss här idag. Ja, då säger jag tack för att ni lyssnade. Det var väl bra? Ja.